Dag 43. 5 ord per dag. Lyssna och se efter. Öva uttalet. Obestämd form singular. En jacka. Bestämd form singular. Jackan. Obestämd form plural. 2 jackor. Bestämd form plural. Jackorna. En kappa. Kappan. 2 kappor. Kapporna. En kalsong. Kalsongen. 2 kalsonger. Kalsongerna. En trosa. Trosan. 2 trosor. Trosorna. Jeans. Jeansen. 2 jeans. Jeansen. Du kan lära dig 800 ord på 160 dagar med 5 ord per dag. A1-nivån i språk är 800 ord. Prenumerera och lär dig svenska varje dag.